Pissa, sen ska vi ner igen. Aj. Jävla brudjävlar. Vill du åka? Han kissar. Ska de ställa sig upp och kissa? Jag har inga skor Nathalie. Jag kommer aldrig få på mig. Sluta. Snälla. Nej, yeah. Jag går vidare och pissar. Har du inte kissat än? Du står ju fan där i en halvtimme. Ja, men... Hej. Hej. Alltså jävlar! Jag måste kort! Ja, jag filmar. Ta bort kameran. Så orkar jag inte.